Ja, men du vet i Falun. Man får inte sticka ut i Falun. Jag är ju satanist. Folk behandlar ju mig som om jag hade ebola. Och mamma sa det, men Staffan, det är ju ingen fara att du är satanist. Det hade varit värre om du hade gillat Samir och Viktor. Då hade du varit tvungen att flytta på en gång. Fan, jag vill liksom inte ha så här vanliga salmer när jag dör. Fattar vad coolt det skulle vara om prästen istället körde så här growl. Han bara, nu sjunger vi gemensamt psalm 412. Amen. Jag jobbar på pensionärshemmet i Torsby tidigare. Där hade vi en massa bra talesätt som man ska inte ropa hej förrän man är över bäckenet. Väck inte den gubbe som sover. Som jag bäddat får det ligga. Alla känner Lars-Åke, men Lars-Åke känner inte igen någon längre. Finland är ju granne med både Ryssland och Sverige. Fan, det är som att bo på samma våningsplan som en galen chefer och en bögig cockerspaniel. Nej, i sommar vill jag verkligen ha semester. Bara åka till Kreta och vara topless i 7 dagar. Det är drömmen. Då skulle jag ju slippa ha sån här magväsk också. Kan jag ha pluskan under vänstra och kameran under högra. Man köper en öl. Så vad kostar det? 12 drachmer, ja visst. Bara här har du. Varsågod. Klick, klick.